Oh my god, that is slow. Oh, that's fun. See you Monday. See you soon. Men vi kan skumma upp den, ska vi slita av den fram? Hör du? Jag är på det jag med det här. Sen kolla på mig. Ja, jag kommer filma lite halvfärs, men... Inte så att man kan visa runt lite. Det är väldigt där. Ja, ska vi ta Augusta också? Det är något som är snart ut. Så. Nej, det är pojke. Det är pojke. Lite varma hälsningar. Så, lite avspelning eller inspelning.